Vår rödingförälskelse visar sig vara mer bestående än bara en liten semesterflört. Redan 3 veckor efter äventyret till Finnmark är vi på väg igen. Denna gång till de svenska Lapplandsfjällen. Med röding i sikte är 120 mil genom djupa skogar inga problem. Och vid Ransarons strand väntar ytterligare 3 rödingfanatiker. Magnus, Johan och Thomas. Hur ser du på tältöppningen? Halloj! Goddag, goddag! Goddagens! Trevligt! Martin! Hej! Thomas! Tjena, Martin! Den hårda rödingskolan drar igång direkt. Thomas är same och uppvuxen runt de här vattnen. Han tar sig an uppgiften och drillar Yngve. Du har ju en vind eller en strömkant också som bryt. Som är den som går där, inte sant? Jo. Helt inte. Ja, men som en blank stryk. Ja. Jag tror att som sportfiskar till sätt så ska man vara väldigt lugn och tålmodig. Kommer man ta. Och inte rusa fram. Och man ska absolut inte i första hand vada ut i vattnet, utan man ska försöka att hålla sig på land i början. Oftast kanske egentligen börja med att koka kaffe och se över vad är det för insekter i farten, vart går fisken och hur går fisken. Lägg den på samma ställe. Ja, lägg på samma ställe. Där. Ja. Har du harpungevär? Nu! Jag tror jag är för snabb. Hur länge sån ville du tippa är perfekt då? En, två, nu. Ikke sånn en, två, nu, men en, två, nu. En, två, nu. Ja, kan jeg prøve det. En, två, nu. En, två, nu. En, nu. Og nu räknar du ingenting. Nu! Ja, men gjorde jeg noe feil nå? Nei, du gjorde allting rett. Medan Yngve försöker bemästra sin mothuggsreflex följer jag med Magnus. Han är en före detta kustbo som älskar rödingen så mycket att han har flyttat hit till fjällen. Får man in det här seendet när man har sett första fisken? Han beskriver hur jag ska tänka för att överlista denna jäckande fisk. Oh, såg du fenan där? Kolla! Såg du? Ja, jag såg vaket. Jag hann inte se fenan, men jag såg vaket. En rödling, precis utanför det. Det är midsommar och insektstider. Rödingen är inte alls lika aggressiv som under isfisket. Snarare en svårtrugad finsmakare. Ställ på att precis där att de ska ställa om. Ja. I vanlig ordning har jag shoppat på mig alldeles för mycket inför resan. Och inte heller Magnus låter sig imponeras. Alla mina flugor är för stora. Kan det vara någon sån här dagslända, eller är den för stor kanske? Den känns lite stor. Men jag skulle helst vilja ha en i en liten ljusgrå färg om du har. Lite artigt styr Magnus över flugvalet till sin egen ask. Den är fylld av små mini-imitationer av mygg, knott och sländor. Det syns lätt också. Egenskaper som en fiskare bör ha om man vill fånga röding, det är väl framförallt tålamod. Och jag tycker också att en rödingfiskare ska vara flexibel. Därför att det finns inget facit. Man kan snacka om små flugor. Men sen så kanske den hugger på en stor fluga. Så det gäller hela tiden att ta kanske en ny strategi i bakfickan. Då. Sen så vill jag att du tänker på att när det gäller rödingen. Gå ner i tempo. Alltså det är inte säkert att den hugger. Alltså den kan komma lite fel. Nu var den upp igen. Men som sagt, kasta gärna flera försök. Jag känner mig lite nervös. Sju
självklart är ju rödingen en hon. Helt klart. Jäckande, vacker och lynnig. Och just den här giftiga kombinationen mellan rött och vitt, det gör ju bara, det är en hon alltså. Och sen är den ju svårflörtad. För att bli en bra rödingfiskare så måste man ha mycket tålamod. Jag kan sitta och titta på vatten och ännu hellre titta på fisk och fundera på vad de håller på med. Jag är nog en relativt lämplig personlighet för rödingfiske. Rödingen är väldigt lugn och sävlig tycker jag. Väldigt lugn och stillsam. Visst är röding. Det är hur fin som helst. Ja, de är vackra. Men hur stor är den här? Ja, jag tror han är strax över 40, 43 någonting. Så det är fortfarande inte någon stor röding. Men... Minimåttet är 45 här? Ja, och det finns de som är bra mycket stora. Den här simmar hemma och blir lite större. Vi får göra det. Den vackra ransaron är känd för både sina storvuxna rödingar och öringar och sitt kristallklara vatten. Vi vill ta en titt på de övre, forsande delarna av ån. Vi flyger så långt uppströms att vi ser den norska nationalparken Børgefjell, området för ransarons källflöden. Det här är väglöst land. Alla transporter sker med helikopter eller till fot. Renflockarna påminner oss om att vi är Sápmi, samernas land. Ransaron är idag ett populärt resmål för flugfiskare. Mycket tack vare att man har börjat införa striktare fiskeregler och kvoteringar både i de övre och nedre delarna av ån. Det betyder att fler fiskar får leva kvar och växa sig större. Men för att kunna förvalta ett vatten rätt gäller det att veta hur mycket fisk det finns. Ibland måste man titta ner under ytan och göra dykinventeringar. Inte alltid helt lätt i strömmande vatten. Det är också viktigt att veta hur fort fisken växer och reproducerar sig. Det finns vatten där rödingen växer så sakta att det tar 20 år innan den är lekmogen. I ett sånt vatten kanske man inte kan ta upp någon fisk alls utan att äventyra populationen. I andra, mer produktiva vatten, som i nedre ransaron, kan sportfiskaren få ta upp en och annan fisk och lägga på grillen. Våra guider, Thomas, Johan och Magnus, är levande exempel på att ett långsiktigt sportfiske även ger arbetstillfällen. Genom en intelligent förvaltning av resursen fisk, ekofiske, kommer flugfiskare kunna fortsätta besöka ransaron och njuta av chansen att fånga sin drömröding. Dagarna går och rödingarna är precis vad de är så kända för. Jäckande. Vi sover för lite och äter för lite. De enda som får ordentligt med mat är myggen. Det här är ungefär som det militära, man blir helt nedbruten innan de bygger upp en. Jag vet inte om man kommer bli uppbyggd efter det här. Nej, vad fan är det här nu då?
Om man inte var psykad innan så blir man det efter en stund. När... Får vi några ge? Ja, jag har dratt min idag. Ja, vad stor var den? Du ska fixera vid storleken, Yngve. Vi skulle bara kolla upp filmen vår. Jakten på röja. Ja. Vem var det som kom på det att den skulle vara stor? Ingen aning. Det må vi... Det är en slags hysteri. Det är många sportfiskare att det ska vara så stort som möjligt. Jag är faktiskt enig. Ja, men jag har tänkt om. Få och små. Jag tror att det är lätt att man blir slutkör. Om jag skulle ge Martin och Yngve några råd så skulle jag ge dem följande råd. De skulle fiska mindre. De har fiskat för mycket. De skulle dricka mer kaffe och vänta. Vad var vanskligt det, Martin? Du, vi visste att det här skulle vara svårt, men... De kunde tro att det var så här jäkla svårt. Jag har varit igenom hela flugboxen min. Minst 2 gånger. Ja, herregud. Nu har vi testat allting, Yngve. Känner du dig knäckt, eller? Du ser lite knäckt ut. Ja, ja lite grann. Men mest respekt, egentligen. Man kan säga så här. Om man hade respekt för rödingen innan så har den befäst och ökat 100-falt. Svårt för den. Ganska intressant fisk, det är det. Absolut. Kaffet och vilan gör susen. Och jag känner hur koncentrationen och den där rätta fiskekänslan sakta återvänder. Det var en halv meter det där. Var jag för snabb eller? Nej, jag vet inte. Nej, alltså, det tror jag inte. Jag tyckte inte det. Kände du han? Nej. Nej. Men han kom ju som en... Som en pil. Ja. Där. Men den känns liten. Den känns liten. Eller är det inte det? Ja, det är en i alla fall. Det var en av de mindre i stimmet, men det är en. Härligt, Martin. Jag tror inte han är så himla liten. Ja. Det är svårt att säga. Vad förvånad jag blev. Liksom. Tänkte, är det sant? Är det verkligen sant att den har tagit min fluga? Den är fin. Äntligen. Efter allt slit. Nu tar jag den här väldigt försiktigt, Magnus. Gör det. Märker du hur den stångas med huvudet? Ja, ja, ja. Bula liksom så här. Jag tror du ska få hjälp med att hova den här. Fin fisk, Martin. Ja. Tack, Magnus. Ja, det är bra, Martin. Tack. Ja, det är som att man blir religiös. Nu ska vi titta på den här. Alltså kilopriset på den här fisken. Oh. Oj. Hon är vacker. Ja. Världens finaste. Den var värd allt slit. 7 dagar. Ja, dagen innan midsommar, då lossnade äntligen. Både rödingar och öringar är plötsligt på sitt allra soligaste humör. Där var den. Yes! Den är grann. Vilka färger?
Men en av oss har fortfarande problem med att komma till tals med rödingarna. Vår kära norrman, Yngve. Hur är det, Yngve? De svenska rödingarna, de kan avföra själv. Gör det upp nu. Norska rödingarna är byvedare. Ja, upp. Varsågod. Lycka till. Yngve behöver muntras upp. Som tur är har det blivit dags för en liten midsommarfest tillsammans med våra guider. Yngve! Och så är det viktigaste av allt på midsommar. Öl, nubbe och sillen har ni på bordet. Åhå, det trodde ni inte va? Då skulle jag vilja utbringa en liten skål. Självklart för alla er goda fina vänner, men framförallt för den jäckande rödingen. Skål! Så har vi en som har jäckat färdigt här, eller två färdigjäckare. Thomas, kan inte du börja servera en liten rödingbit här till oss? Martin. Han får lite bit. Nej, men du får ge det. Det där var varmt. Lingonröding, det har ni inte fått här uppe än va? Nej. Men inlagd röding har vi. Det är gott. Ja, hur gör man den då? Ja, det är som du gör vid silla. Exakt likadant. Du kokar en lag och så här blir fisk. Det är fint. Och så ser du de där svära jävla gevira som går bortöver.